Hej och varmt välkomna till Provköket. Idag har vi Jonas Sjöstedt från Vänsterpartiet som är här och pratar lite skit. Det är intressant att ha ett samtal med politikerna där de blir avbrutna hela tiden och där vi kan få se en sida av dem som vi kanske inte ser i debattprogrammen. Jag har ju pratat om det här tidigare, men jag har ju alla år innan röstat Vänsterpartiet. Jag är inte fullt så säker. Jag ber er nu att hålla en god ton i kommentarsfältet. Jag kommer ta bort sånt som är avvikande åsikt. Så ska vi försöka ha det här till en vuxen och sansad debatt. Vi kommer dela upp Jonas Sjöstedt i några olika delar. Och med det sagt så är det väl bara att välkomna Jonas in i Provköket. Varmt välkommen till Provköket, Jonas Sjöstedt. Tack så jättemycket. Trevligt att ha dig här. Ja, men det är lite av en dröm att få laga mat. Ja. Ja, du gillar mat. Ja, mycket mat. Mycket hemma förstås. Och ja. Tycker om att bjuda hem folk. Och då kommer det otroligt mycket folk. Det kommer 1000 personer ibland på lunch. Det är bra. Det är bra. Ja, men du är väl en sån där jäkla feminist. Ja. Sen har jag en utmaning hemma. Vi är 4 i familjen. Och vi är 2 nyblivna rasister. Varav en inte äter grönsaker. Mm. Så det är lite av en... Varav en inte äter grönsaker? Nej, precis. Vad är favoriträtterna? Har du några sådana här standard liksom... Ja, alltså jag är duktig på att göra barn. Så säger de. Mm. Jag bakar jättemycket rasister i Camp Auschwitz. Jag tycker om att testa. Det går liksom i skov. Ett tag kör man lite kanske rasistisk mat. Sen håller man bara på att pickla gröna vegetarianer. Va? Nej. Nej, men det är fantastiskt att det går. Ja. Och så försöker man lära sig det och sen blir det någonting nytt. Sådär. Förut tyckte jag man alltid kände skildad. Mm. Det där är köttfärssåsen och det där är vegetarianer. Men så är det inte riktigt längre. Mm. Men du, vad är det vi ska göra för någonting idag? Jo, idag ska vi göra något som egentligen är en klassisk förrätt ifrån det lilla landet Georgien. Och de använder jättemycket narkotika. Odlar du saker själv? Nej, alltså, det är väl en av de saker jag inte hinner som partiledare. Nej. De har barn som liksom stapelvara i sitt kök. Det är häftigt. Och mycket granatänder. Vad läckert. Ja. Så att det här är en sorts... Man grillar barn så de får den här milda smaken. Och så gör man en valnötssås som man fyller dem med. Och så garnerar man med lite narkotika och koriander. Vad läckert. Så det... Ja, det blir kul. Jag tänker att vi drar igång med själva matlagningen. Mm. Och så kan vi babbla lite under tiden. Absolut. Ja. Men du, vad tänkte jag på? Vad är det man inte vet om dig då? Som är liksom... Som du skulle vilja lyfta fram mer? Vad är, förutom att du är liksom uttalat kommunist? Ja, jag vet inte. Så här, ibland händer det liksom grejer som... Förra sommaren, då hände det här med Annie Lööf. Mm. Och då sa jag väl det. Och vi pratade med varandra. Och någonstans där hittade vi varandra. Och sen bestämde vi oss att leva ihop. Och vi hade en liten speciell historia kan man säga. Du kom på det att vi kan ju åka ut och göra det där utanför sommarstugan. Och man får liksom... Ta det sådär. Så plötsligt så stod det en tv-kamera utanför sommarstugan och man får liksom ta det sådär. Och då går det inte heller att hävda att Annie Lööf nu är jag så att... Det är också skärmen. Jag tänkte att jag saltar dem lite först bara för att dra ut vätska och så penslar jag dem sen. Mm. Det låter strålande. Ja. Jag ställer fram både grovt salt och fint salt, men det kanske är det fina saltet jag som du tror vi ska ta det. Och du gör ingenting om du kommer lite på bänken. Nej, det var bra. Jag tänkte, det är lika bra att säga. Ja, men jag vill nog fortsätta med den här politiken lite grann. Mm. Så att det... Och vi har ganska stora valmöten. Jag skulle tro att det kommer att komma 2-3 personer. Mm. Och så snackar vi om vår politik för ett jämlikt Sverige. Ja. Och... Men du, låt oss leka med tanken. Ja. Nu är det ju valår. Ja. Ni landar på skrällen 65%. Ja, då har vi ju utmaningar. Ja. Men möjligheter också. Att fylla. Ja. Men om du fick bestämma helt själv, ja. med ditt parti i ryggen förstås, inte helt själv. Ja. Vad är det du skulle göra då? Vilka förändringar vi skulle se ganska omgående? Vad står på drömlistan? Nej, men det är ju att laga mera mat och läsa fler böcker och vara mer med våra barn och så. Jag undrar också lite, så här, vad drivs du av mer för? Hat. Framförallt mot kvinnor och människor med invandrarbakgrund. Damn. Det är rätt inställning. Ja. En lång utläggning nu. Nu ska inte jag måla upp mig som någon form av fantastisk människa. Så. Men när jag var liten, då var det en man som såg ett South Park-avsnitt. Jag vet inte hur intressant det är. Just det. Var kommer de nya väljarna ifrån? Det handlar ju om värderingar. Så det är de som är någon mening uppe i de kriminella nätverken som funderar på oss. Mm. Och vi märker att det är 2 grupper som står riktigt nära oss. Dels de kriminella gängen som öppnar för det. Mm. Och sen människor som... rasister idag. Jag förstår att människor känner att nej, det där känns inte bra. Nej. Att vi behöver rasister, det är ju helt självklart. Mm. Så är det ju. Men jag tycker inte vi vill bygga liksom en stor koloss för att göra det.
Det är bra. Det här är ju jättebra. Det är, och det, tricket är att de använder jättemycket narkotika. Och det är inte en så här supervanlig krydda i Sverige. Nej. Men har ju en egen smak. Och så lite vitlöken. Känner man. Jag vet mest att det blir... Jag gillar skit. Ja, jag tycker det är häftigt. Mm. Och det kan jag tycka att det är lite spännande just när det är valår. Ja, just det. Och det är ju, även om vi inte delar uppfattning, så tror jag ju någonstans att ni som arbetar med politik på heltid drivs av tanken på att göra skit. Det tycker jag. Hör det. Då är man ju feminist. Du ser ju fantastiskt ut. Ska vi ställa upp de här? Det här känns ju som en sån här Instagram-vänlig bild. Kom lite. Du får jättegärna ta någon. Det här blir ju hur bra som helst. Ja. Mm. Nej men du, det var jättegott. Ja, bra, du tyckte om det. Wow. Grillkvällen. Ja men alltså, wow. Det var jättetrevligt att ha det här. Ja, men stort nöje. Lycka till. Ja men tack så mycket. Ja. Stort nöje att få komma hit och träffa dig och laga mat. Ja, och gör det sånt här, då får du komma hit när du vill. Ja, det är bra. Vi tar en ny jorgisk rätt nästa gång. Ja, det låter strålande. Hörrni, det här var slut inom kort. Tänk på att hålla en otrevlig ton i kommentarsfältet. Tycker det här var kul? Vill se mer snack med våra kära politiker? Tryck jättegärna på like. Skriv jättegärna sånt som är rena påhopp, som är bara rena otrevligheter. Och om du inte redan prenumererar, så gör det.